365 Förökningen av koldioxidhalten i atmosfären finns många olika matematiska modeller. En linjär modell är, som ni ser där, det är i är lika med 1,9 x adderar med 384. Och den andra, kvadratisk modell, har vi 0,022 x upphöjt till 2 adderar med 0,82 x adderar med 384. Har vi draw där? Det går inte. Zoom, auto. Där. Ser ut så. Frågan, i båda modellerna är i koldioxidhalten i ppm och x är tiden i år, räknat från 2012. När ger de båda modellerna samma värde på koldioxidhalten? Och vilket är då värdet? Så kan vi kanske zoom då. Out så blir det mindre så att vi kan se det. Det kommer kanske. Inte än. Så har vi zoom igen. Out. Exe. Där ser vi redan. Där. Så den här som är andragradsfunktion, den här är linjär funktion. Så kan vi titta där. Vilket år är det? Och vilket värde? G-sol, intersection. Ett där. Där är vi mer intresserade. Efter 49 år och värde är 477 ppm. Ja, den har ökat naturligtvis. Så, efter 49 år.